känner mig otroligt bortskämd. Hörrni, när man har kul som jag har på scen tillsammans med er så går ju tiden väldigt, väldigt fort. Så nu tyvärr så har vi kommit till sista låten. Men vi ska inte deppa ihop för det här, eller hur? Nej! För vi har glada människor här, eller hur? Ja! Positiva människor, eller hur? Ja! Väldigt positiva människor, eller hur? Ja! Då tycker jag att vi kör sista låten, för den tror jag ni kommer dansa lagom till. Redo? Sida till sida, allihopa såhär. Sunshine, she's here, you can take a break. Kom igen, även föräldrarna, även föräldrarna. Hey. Hot air balloon, I could go to space. Snyggt! With the air, I don't care, baby, by the way. Yeah. Here's why. Because I'm having a long if you feel like a moon without a roof. Because I'm having a long if you feel like happiness. Ni bjuder på er själva. Tusen tack, Boris René heter jag. Massa kärlek. En stor applåd till de här kidsen också. En. Och en stor applåd till Boris René. Fantastiskt. Visst är det så att du träffas inne i filmbyter några minuter? Precis, ska in och signera lite. Så är det någon som vill ha en autograf och kanske ta lite bilder? Jajamän. Så in till filmbyter, om några minuter så träffar ni Boris René. Stort tack igen, en stor applåd. Ha det bra hörni.